Kärsja bloggen, klockan är 4:02 och vi är bara så coola. Om 5 timmar släpps biljetterna och vi kan bara så inte sova. Yes. Och hur ska vi klara oss? Jo, vi behöver Coca-Cola. Ja, och en gummiboll. Och såklart en kondom. Hur ska vi klara oss utan det här? Så är såklart 2 B-som. Jag vill bara visa lite som här överklass och mellanklass. Detta är såklart överklass. Hallå. Och by medelklass är så den här Hawaii halsbandet. Det är så medelklass. Jag fick det på Tivoli när jag vann. Ja. Så då B1 och B2 och vi är så coola för klockan är 4:03 om vi ser det. Och här är såklart det coolaste hunden Zack. Inte ser han och jag vet inte om jag har zoomat in nu. Jo, det har jag. Här är det coolaste hunden Zack alltså. Och här är världens roligaste video som vi gör. Så Duck and Dog. Det är så gulliga. Och här är såklart Bias fina rum. Inte alls stökigt sådär. Vi städade innan idag klockan 02:56. Och så här stökigt är det redan nu. Det var allt jag hade att säga. Och hejdå. Jag hoppas att ni alla mår bra där ute. Ja. Hejdå.